Där är mikrofonen. Så där. Ska putta möblerna i ordning så att jag kommer rätt till i stolen. Så jag ska försöka prata om det jag tänkte. Att så här. Vilka frågor jag tänkte på en fråga som jag ställde mig själv. Och för, ja, jag har inte så många andra att prata med, så jag måste prata med mig själv. Men jag tänkte, frågan är att i vilka sammanhang ska polisen få vilka människor, när ska polisen få arrestera människor, tänkte jag. När är det okej med att de gör det? Under vilka omständigheter? För att vara mer, när får statsapparaten utöva tvång över oss? Och då tänker jag att någon kanske gör argumentet sen att ja, när folk bryter mot lagarna så ska, om det är sånt som polisen ska ta hand om, då ska polisen ta hand om det. Men vad händer om det är en dålig lag? Borde polisen få gå, alltså vi menar, det är inte lagligt att sälja sex, men borde polisen arrestera en person som säljer sin kropp för pengar? Är det lämpligt? Alltså, om vi utesluter trafficking, om vi utesluter, alltså, hallickar, hur just en person som själv säljer sexuella tjänster för den ena eller andra anledningen, ska polisen få även om det är lagligt, arrestera dem? Eller ska vi få tvinga dem till att genomgå det ena eller det andra på grund av att de gör den här handlingen? Eller när det handlar om intag av alkohol eller någon annan form av drog. Att, alltså, ja, nu, och då är inte frågan om huruvida substansen är en laglig fråga. För det kanske den ska vara eller inte vara. Utan att man är påverkad av den. Att man har inne, som ska polisen arrestera påverkade människor med argumentet att de är påverkade. Att de kanske är påverkade av saker som egentligen inte ska finnas på marknaden. Men ska polisen arrestera någon för det? Ska de ha den, alltså vilken makt ska statsapparaten ha gentemot oss och därmed kunna ge till polisen? Vi tänker ju att om det handlar om brott begångna mot andra människor, så om vi bedömer att personen är farlig, att vi har bevis för att personen är farlig, då måste tas till domstol. Då tänker man ju kanske att polisen kanske måste sköta det.
att det är ganska logiskt att vi behöver någon som hämtar individerna så att alltså de inte lämnar landet till exempel. Om vi har om vi en per person, alltså olika typer av våldsbrukare som en som misshandlar sin partner måste nog ju bli arresterad av polis eller som gör illa barnen eller så. Då måste man nog hämta barnen eller hämta föräldrarna eller så. Eller om barnen kommer bort så måste man ju kanske söka upp dem och ta hand om dem. Och det är kanske oavsett om de vill det eller inte så har de ju inte riktigt någon talan i det. Huruvida det nu ska vara så. Att om de skulle säga att nej, men jag vill faktiskt inte åka hem. Att en 10-åring kan ju inte säga det. De har inte det valet. Om de väljer det så finns det oftast en orsak till att de skulle välja det. Tänker jag. Men de har inte det valet. Och då är det ju alltså samhället tvingar dem in i den här ordningen. Alltså våran maktapparat som lagstiftar den som reglerar att polisen ska operera i det här fallet. Ser till att det är så. Att du kan inte bara hur som helst säga nej, jag tänker inte gå hem om du är 10 år. Och då kommer polisen. Och det är i vissa fall inte alls lämpligt. Så. Och så i vilket fall när ska poliserna få när ska staten få använda sig av polis eller andra former av insatser för att utöva tvång på oss? För att en person jag jobbade med berättade för mig att för att vården ska få lägga in en person, alltså en vuxen person, jag vet inte hur det är med barn, men barn är nog lite mer mellan fingrarna. Eller det är säkert med vuxna också. Men att få lägga in en vuxen person på psykiatritvång som händer tal om, så måste det finnas två av varandra oberoende läkare som har kommit fram till att den här personen är en fara för sitt eget liv. Och det är ifall man nu följer reglerna och inte gör något dumt, väldigt svårt. Chansen är då att de att man inte kan rädda den människan för att alltså det chansen är det troligaste att man inte kan rädda personen för att det är väldigt svårt att göra en sån bedömning. För det räcker ju med att personen i de två olika sammanhangen uppträder relativt olika så får man ju olika uppfattningar om dem. Och med tanke på att det är så svårt, och det ska nog vara det, att få inom vården, såvida det inte handlar om barn och det finns föräldrar eller andra, alltså folk som lurar föräldrarna eller alltså personal som lurar föräldrarna eller föräldrarna som manipulerar vården förstås, så då, som sagt, då blir det nog annorlunda, men alltså systemet tillåter det inte att egentligen att det alltså i den mån jag vet att det tar sig åt hur som helst. Och frågan är att
För att man tycker antagligen inte att, eller som jag tycker personligen inte, och lagstiftare, de som stiftar lagarna, är antagligen av den uppfattningen att du ska inte få utöva tvången för människor. Så att, men om vi tar människor som har, alltså, som har psykiska problem, och jag tänker, ska vi få ett tvång som händer till dem, alltså, även om de inte är suicida, man får inte göra det, men om borde nog inte få tvinga dem till saker, eller jag tycker inte att man borde få göra det. Så alltså att polisen får inte lägga sig i det, och de ska inte göra det, tycker jag personligen. Och de som tänker annorlunda har i den utsträckning jag vet det aldrig lyckats göra rätt. Ge mig en bra förklaring. Men hur blir det? Ja. Och i den här ärendet så kommer ju också då, alltså, de saker jag har tagit upp visar att det finns massa områden där polisen inte får gå in. Eller statsapparaten som helhet inte får gå in i människors liv. Och pratar man om statsapparat, alltså hela statsapparaten, så måste man fråga sig, vad får staten tvinga oss att göra? Det är bra om vi går genom skolan och har, tänker jag, eller det är bra om vi går genom skolan och har den stöd vi behöver för att klara det. Vi har en grundläggande utbildning. Och vi lär oss, ja, språk och matte och historia och religion och sånt, och kritiskt tänkande. Jag har möjlighet, alltså har en grundutbildning för att kunna gå vidare sen i den mål, i vilken riktning man vill gå i livet. Men så att det är bra att det är obligatoriskt. Och då är det också så att om föräldrarna håller sina barn ifrån skolan, då kommer polisen och hämtar barnen. Men det är ju så att där finns det ju så ett tvång. Och där kommer ju frågan, vilka saker måste vi tvinga oss själva till eller tvinga varandra till för att samhället ska hålla ihop? Och då tänker jag att det är ju sådana här saker som att, som är polisens sak att hantera, alltså, se till att vi inte begår brott. Alltså om folk begår brott, kör för fort, eller om det handlar om stölder eller våldsbrott och organiserad kriminalitet, att det är polisens sak att hantera. Men alltså just själva brottsligheten. Men om man då tar som organiserad kriminalitet, det är inte riktigt polisens sak att hantera mer av det än själva brottsligheten, utan det är ju samhället i helhet, alltså det ligger ju på kommunerna och på skolorna och på så omgivningen att fixa så att den sociala välfärden finns tillgänglig och tar hand om folk för att motverka. Men att just att få för att motverka sånt, men just att det blir ganska märkligt då om man skulle sätta in polisen som Jimmie Åkesson vill,
Att sätta in polisen i massa kvarter, att ha dem där och tomtar runt och inte göra någon nytta, bara annat än att se skrämmande ut. Och det finns ingen organiserad, alltså gängkriminell, som bryr sig om polisen. De får väl gå runt där bäst de vill, att man kommer med planer för att komma runt det, om det är så. Alltså, den bästa planen är om du får polisen på din sida, för att då tittar de bort. Men, så det kommer inte att lösa problemet, inte för att Jimmy vill lösa problem. Men helt enkelt, att sätter du polisen i områden för att på så sätt trycka ner kriminaliteten, det kommer inte fungera. Så att det enda som händer är att det kommer gå ut över alla som bor i området, att då blir de övervakade. Och på ett sätt som vi i annat fall aldrig skulle ha, om vi satte in dem i ett relativt välbärgat kvarter, det skulle ju aldrig accepteras. Om vi skulle säga så, ja men okej, okay, då sätter vi polisen runt kring våra politiker. Det skulle ju inte jag acceptera, för att det skulle förmodligen, alltså att hålla koll på politikerna, det skulle förmodligen vara problem demokratiskt sett, problem för demokratin att ha, alltså att tvinga våra politiker att ha med polisen att göra, mer än vad gäller deras säkerhet. Så mitt är förstås att vi inte misstänker att de begår någon form av brott, alltså vi har en ledtråd på dem. Då går de ju under samma, då ska de behandlas precis som resten av oss. Men jag har choklad, den är inte varm längre. Men att vi har att det ja, så att ha polisen i de här områdena eller olika andra sammanhang, bara ha dem att vara där och fått styra runt och utöva den här formen tvång, det fyller ingen funktion. Så, och där ser vi ju då ganska praktiskt att det går ju inte. Så där kan de ju inte vara, att vi behöver ju andra åtgärder om det nu ska göras något. Så vad ska polisen exakt göra? Och vilken typ av makt ska, eller kontroll ska polisen få utöva? Det jag har lagt fram hittills, det är just det att reda ut brott och att frakta kriminella eller åtalade från, alltså att om det, alltså brottsmisstänkta våldsamma personer till domstol och sånt där, från häktet till domstol, men och reda ut brott och sånt, det är vad polisen dämpar sig för. Det är inte alltid så att de reder ut brott, men det är en annan sak. Men annars så, ja, de kan ju vara trevliga, men alltså göra sig välbekanta med samhället och så, det skulle de ju kunna göra, vinna folks respekt, men jag vet inte huruvida det är någonting som händer, men när det handlar då om, ska de få bryta upp fester? Ja, det är en fråga, om du har barn och de har fest, om du har tonåringar, ska de få gå in där och tränga sig på? Hej, vi tycker, vad händer? Du kan ju knacka på oss, så kolla, hej, går det bra? Det kanske skulle vara bra, inte nödvändigtvis polisen, skulle vara någon nattvandrare som skulle kunna göra det, men vi kanske borde utbilda nattvandrare, men föräldrar på gatan och sånt, men att man skulle kunna knacka på oss folk som ha lite vildare fester och ta reda på att allting är som det ska.
Men det är inte säkert att det heller skulle fungera så bra. Men just att så som det jag har lagt fram här är mest bara att polisen är bra för brottsutredning. Men för vissa typer av brottsutredning och för att hålla ordningen. Men annars så skulle vi inte vilja ha dem omkring oss. Alltså så att gå runt och styra runt hur som helst. Alltså mer än att hålla ordningen. Men så. Och då blir det ju, alltså om flyktingfrågan, ska polisen få på statens initiativ eller på myndigheternas initiativ bara få åka och hämta människor? Om en myndighet, vi stiftar en lag som säger att polisen får arrestera aktivister. Skulle vi vara okej med det då? Det är förmodligen inte. Vad är skillnaden på den lagen och på lagen om att polisen får åka och plocka upp flyktingar och utvisa dem? Alltså, är du inte flykting så har du ju inget personligt problem med det. Men vad är den logiska skillnaden? Flyktingen är inte född här. Det är inget brott. Det är inget problem rent praktiskt för någon. Inte för någon som vi borde lyssna på i vart fall. Så vad är det som vi borde göra? Alltså, vad ska vi göra åt den här frågan? För att ska polisen få arrestera dig för att du inte har ett borgmästerskap i, nej, medborgarskap, ursäkta, i ett specifikt land. Alltså, om du är i Amerika, ska polisen, du vill inte ha med polisen där att göra, ska polisen få arrestera dig för att du inte kommer därifrån? Eller att du är någonstans. Vem ska ha rätten att tränga sig på dig? För vi vill inte att de gör det, alltså om vi är, som nu när vi är i Sverige, att vi skulle inte uppskatta att de gjorde det för att vi själva gör saker ute i här. Och alltså, för att, vad skulle, om vi säger att, vad är skillnaden? Alltså, om vi tar till exempel, om vi tar Almedalen, att vi har en demonstration på Almedalen. Den demonstrationen lär ju innehålla fler problematiska element än det genomsnittliga livet av en papperslös flykting i Sverige som lever sitt liv här. Alltså för omgivningen så att säga då. Och ingen av oss, ja det finns ju inte, men man får skärpa sig. Ingen person som respekterar demokrati är emot demonstrationer. Att gå och försöka bryta upp en sån utan att väldigt, en demonstration utan att väldigt bra skäl för det, så blir du inte populär. Så att, men du har flera anledningar att bryta upp en demonstration än vad du har att tränga dig in hos enskilda individer bara för att en myndighet sa så. Men polisen får göra det. Som sagt, de får inte bryta upp nazistdemonstrationer. Och de borde inte få göra det heller. De borde få gå in och arrestera kriminella, men de borde inte vara just bryta upp demonstrationer som hålls av vilsegångna små pojkar. Det är inte lämpligt för att då får de också gå och bryta upp vänstern eller någon, alltså HBTQ, regnbågsdemonstrationer och sånt. Och det kommer de göra ifall de vill. Alltså, om de får gå i ena riktningen så kommer de gå i den andra riktningen för att det är alltid så det fungerar.
Och det är alltid vänstern och progressiva som får stryk i ett sånt system. Men och sen bara en princip, vi ska inte ha så. Folk ska få demonstrera om de vill demonstrera. Men som sagt, den rätten är ju, att folk utövar den rätten är ju i praktiken mer problematiskt än att en papperslös person är här. Och som sagt går till jobbet då, eller vad det går, skola eller vad de gör. För att det är ett rent så jag vet inte. Men har du 200 nazister som demonstrerar igenom ett område och slår sönder saker, eller om du har kommunister, du får väl, kan ta det med, eller regnbågsmänniskor, så det kostar ju förmodligen mer för, åtminstone för enskilda verksamheter, än vad flyktingarna kostar, alltså deras uppehälle. Och speciellt med och det spelar ändå ingen roll, utan det är mer att det här är inte en fråga om pengar, utan det här är en fråga om hur ska vi få bemöta människor, hur ska vi få tvinga människor, tvinga oss, ska våra myndigheter, ska våra riksdag, regering få stifta lagar för att tvinga sig på människor, för att man, när de flyktingarna inte vill ta ansvar för dem. Är det... för att, vad är det egentligen för skillnad för att arrestera ungdomar för att de är stökiga och för att arrestera en flykting för att de har svårt att integrera sig? Och när det handlar om svårt att integrera sig så kan det vara... Alltså, då handlar det oftast om att kommunerna bistår inte med resurserna, SFI är undermåligt, det finns ingen verksamhet som annat än det som drivs av enskilda eldsjälar i kommunerna, från kyrkans håll eller från något annat, alltså, enskilda föreningar. Annars finns det ingenting som, det är de som sköter, som tar hand om migranterna. Men att det, alltså, nu glömde jag tråden, men alltså, vad är det för skillnad på, alltså, att det, jag glömde min tanke, men vad är det för skillnad på, alltså, att du skulle som hantera de stökiga tonåringar som strular runt, alltså inte att de begår brott eller något, eller att du har dåligt integrerade immigranter som inte gör någonting olagligt. Vad är skillnaden? Den förstnämnda gruppen är våra egna barn, men jag gör inte skillnad på en grupp utsatta människor och en grupp utsatta människor. Alltså, så att bara för att den ena är yngre. Sen är de ofta inte så mycket yngre. Men eller inte med nödvändigt, alltså, de är inte nödvändigtvis så mycket yngre. Men att det går inte, om vi menar helt enkelt, om vi menar att polisen inte ska tränga sig på oss utan att vi faktiskt har gjort någonting som befogar att de gör det. Alltså, de ska inte arrestera oss, vi tar åtgärder mot oss, om vi inte har gjort någonting som kräver det av dem. Alltså, i praktiken så annars blir det problem. Så kan vi inte göra argumentet att de bara ska, att ja, men Migrationsverket sa det, så då får ni utvisa flyktingar. Så, jag tänker att, ja,
det finns ingen moral i argumentet om flyktingfrågan. Och för er som inte gillar flyktingarna, alltså, det finns ingen moral i det politiska resonemanget om flyktingarna. Och om du inte är så intresserad av migrationspolitiken, du är mer intresserad av annat, din egen situation, vad tror du politikernas moraliska förhållningssätt är gentemot dig? För de politiker som Jimmy Åkesson, Ulf Kristersson och många andra, en del socialdemokrater också, de ser ingen skillnad på dig, alltså på en svensk född arbetare eller på en iranier. För de bryr sig inte. Du är ingen värd för dem. Du kanske kan jobba för ett företag så att företaget tjänar pengar. Det är vad du är värd för dem. Du är användbar. Men det är invandraren också, så att men du är inte, de bryr sig inte, de har ingen moralisk, alltså moraliskt resonemang, alltså, de har inga principer som de utgår ifrån, på vilket de säger att vi måste ta hand om människor. De har inte den utgångspunkten.